God morgon på er. Nu är jag lite sen på väg till betongbilen. Har redan kommit, ringde de och sa. Så att vi får se hur det ser ut. Där är de ju. Så nu är det dags för lite betong. Får vi se hur det är. Vi har beställt en 30-35C med helflyt i. Och här har vi det. Här flyter det på bra. Rännan räckte bara dit. Det blir att skotta lite, men det går ganska smidigt. Tre, 3,7 kubik. Hoppas det räcker. Fina gubbar. De är snälla mot chefen. Ganska bra, eller vad säger ni? Ganska fort med. Ta väl en... Lägga ut det och sloda det, det är väl en 45 minuter kanske. Om ni vill veta lite kostnader för betong och övrigt så skriv gärna i kommentarsfältet så... Ska jag lägga ut lite riktpriser. De två gula rören ni ser där, det är inkommande ström. Där ska vi dra in vattnet för 22 mm ledning som vi gör senare. Vi ska koppla på det för det befintliga huset är där borta. Det viktiga är att det kommer upp ur plattan så man kan dra det sen. Nu är plattan klar kan man säga. Jag har slodat av den. Och det ska vara parkett på den här plattan så bättre än så behöver det inte vara. En del har en helikopter och en glättmaskin men i detta fallet så har, har det flytit ut så bra så det räcker. Då var det klart och det gick ganska smidigt. Det är alltid stressigt när man gjuter. Man vet aldrig, räcker betongen, händer något. Men det gick bra och det gick väldigt smidigt. Det tog mindre än en timme.
Så det är ju skönt. Och vädret är med oss. Ungefär en 17 grader. Ganska perfekt. För man vill inte att det ska vara allt för varmt. Man håller på att vattna betongen för att det härdar fort. Och inte för kallt. För då